Mätinstrument finns det ju väldigt många olika sorter och modeller, och man kan mäta alla möjliga saker med mätinstrument. Men det här är en elektronikkurs och då tar jag upp de två vanligaste mätinstrumentstyperna. Det ena är multimeter och det ser vi på de här två exempel på. I det här fallet har vi en lite billigare multimeter och en lite dyrare multimeter. Och så har vi oscilloskop där man kan se kurvor. De här två typerna av instrumenten, det är nog de vanligaste instrumenten om vi pratar allmän elektronik då. En multimeter, den kan man ha mäta spänning, resistans och ström med. Ofta ska man mäta alla de tre. Det är inte riktigt säkert. Det kanske inte går att mäta ström med den. Det finns lite olika, men den här kan man mäta både spänning, ström och resistans med. Vissa multimeter klarar även av andra saker. De klarar av att mäta kapacitans till exempel, som det finns i kondensatorer, och de kan mäta frekvens till exempel om man skulle vilja mäta 50 Hz i väguttaget. Sen finns det flera olika instrument som har flera olika saker den kan mäta. Den här kan man också mäta dioder om man är jättetydlig där och tittar på fint vad det kan vara för symbol där pekar nu. Så ser man att det är en liten diod. Då kan man mäta om dioder i hela trasiga. Det finns också multimeter som kan mäta om transistorer i hela trasiga. Men det vanligaste är nog att de mäter spänning, resistans och ström. Ett oscilloskop där borta, det kan bara mäta spänning. Men det kan visa hur spänningen ser ut över tid då. På en multimeter så står det här uppe, ja men det är 9 volt. Och skulle spänningen ändra sig till 8,5 volt under en kort stund så hinner instrumentet inte se det, utan den visar 9 volt. Medan på ett oscilloskop hinner man se alla förändringar. Så om man till exempel mäter på AC, som var växelspänning, som det finns i våra vägguttag till exempel, så hinner man se att spänningen faktiskt ändras över tid. Så på den här axeln här borta har vi ju tid, och på den här har vi ju spänning då. Då kan man se att vid en viss tid är det 0 volt, och vid en annan tid så är det högspänning och så ändrar det sig över tid. Så det är man om oscilloskop till. Det är viktigt att man ställer in alla instrumenten så de är rätt inställda innan man kopplar in dem. Framförallt när man har multimeter, att den här ratten faktiskt pekar på det jag vill mäta innan jag kopplar in mina kablar och börjar mäta. Gör jag fel där och har lite otur så brinner instrumentet upp och kanske går även ner kopplingssönder som jag kopplar på. Så att det är noga att ställa in först. Tänka efter först. Om jag ska hitta något exempel här nere så ska vi se här. Här har vi då ett batteri. Så har vi en resistor och så har vi en lysdiod här. Sådär. Och så har vi då plusspänning där borta. Ja, men så vill ni veta hur mycket spänning landade här borta över diod. Och då tar ni er voltmeter. Jag brukar hitta voltmeter så här. Och så har vi ju en svart kabel. Och så har vi en röd kabel ut. Den svarta kabeln ska ju kopplas till minus, alltså där den kommer till minus på batteriet. Och den röda kabeln ska ju komma mot plus. Inte där borta på plus såklart, för då mäter ni ju batteriet. Vi sätter nu på dioden. Men den ska vara på den sidan om dioden där plus kommer in. Där ska vara den röda kabeln. Innan man gör det här och mäter så ska man naturligtvis tänka ut, men vad kommer det att vara? Vad kommer instrumentet att visa för något? Om man inte har någon aning om vad instrumentet tänker visa, ja, då är det kanske ingen idé att mäta faktiskt. För anledningen till att mäta är oftast att man vill kolla om det är rätt. Om ni tror att det ska vara 18 volt över lysdioden och så mäter ni och ser att det är 2 volt över lysdioden. Ja, men då får man tänka, ja men var 18, hade jag tänkt jag fel? Ja, men det gjorde jag nog, ja just det, det ska ju faktiskt bara vara 2 volt. Men om ni inte har någon aning alls, då är det faktiskt ingen idé att mäta. Då är det lite sådär, jaha, det blev den här spänningen. Men är det rätt eller fel då? Så oftast tänker man efter först. Jag tror att det ska bli så här. Och så mäter man. Och så försöker man komma på. Stämde det eller stämde det inte? Och så kanske man kan lista ut att nej, men det stämmer. Eller nej, det stämmer inte. Och stämmer det inte så kanske jag har gjort fel i min koppling. Så om jag ska mäta spänning så kopplar jag in en parallellt. Alltså över det jag tänker mäta. Och så visar den spänning. I det här fallet har instrumentet väldigt hög inre resistans. Så den mängden ström som flyter genom instrumentet är väldigt liten.
Så den påverkar inte kopplingen. Om jag vill mäta resistans istället. Då har jag ju mitt batteri här borta. Om jag har samma koppling tänker jag. Så här igen då. Lysdioden där. Plus. Så vill jag mäta hur stor resistans har jag här. Då måste jag bryta upp min koppling. Då måste jag plocka isär den lite grann. Så då får jag ta min koppling. Ska vi se här. Lyckas rita. Och så får jag hänga ut min resistor här. Jag kopplar isär den helt enkelt. Och när jag har gjort det. Då kan jag ta min multimeter. Ställa in den på ohm. Och så kan jag då koppla in mina kablar här borta. Så resistans mäter man också parallellt med resistorn. Men ni måste koppla ur åtminst ett ben i kopplingen. Det får inte flytta någon ström igenom den här. Det är instrumentet som skickar en liten ström igenom och på det sättet mäter resistansen. Om då någon annan ström också går igenom samtidigt så kommer det inte att bli rätt värde när ni mäter. Så ni måste koppla ur minst ett ben. Gärna två såklart, men det räcker med ett ben. Så mäter man resistans. Då. Om jag i samma koppling igen. Det är enformigt, men så får det vara. Vill veta hur mycket ström det går i den här kopplingen. Jag har min lilla lysdiod där fortfarande. Jag har min plus där på batteriet. Så vill jag veta hur mycket ström går där. Då får jag också kapa av lite då. Då får jag kapa av här borta. Och så tar jag min multimeter. Så ställer jag in den på ampere mätning. Och så kopplar jag in pluskabeln. Mot plus på batteriet. Minuskabeln mot minus på batteriet. Nu kommer den strömmen som skulle gått rätt fram här. Kommer att tvingas att gå igenom ampermetern. Nu har ampermetern väldigt låg inre resistans. Så att det flyter på samma mängd ström nu som det gjorde nyss. Då, när man inte har ampermetern inkopplad. Och på det här sättet kan man nu se hur mycket ström som flyter genom kopplingen. Så när man ska mäta ström. Då kopplar man in det i serie. Med det man tänker mäta. Så det är viktigt att hålla reda på. Mäter jag spänning och kopplar in det parallellt. Mäter jag resistans kopplar in parallellt. Men jag måste koppla bort saker jag tänker mäta. Vill jag mäta ström koppla in det i serie. Viktigt att ni ställer in ratten först. Att ni tänker efter vilket svar ni kommer få se på skärmen. Och sen kopplar ni in den. Sen kan ni tänka efter. Blev det rätt eller fel? Så när vill jag då använda ett oscilloskop där uppe då? Ska vi se om det blir fel. Så. Då skulle man kanske kunna ha en liten koppling som är en operationsförstärkare till exempel. En operationsförstärkare var ju något som förstärkte ljud. Det blev det lite knöligt här. Här kommer det in ljud. Och så förstärkte jag ju det. Och här borta kommer det ut ljud då. In ljud här. Förstärker det och ut ljud här borta. Och så vill jag se hur mycket ljud kommer det ut nu då? Har det blivit förstärkt så många gånger som jag vill ha det? Då har jag mitt oscilloskop här. Med någon form av skärm och lite rattar på. Och så har jag en kontakt eller en kabel här då ut. Och normalt sett så brukar man ha en speciell kabeltyp. Man kallar det för mätprob. Den kommer ut här. Och så delar den sig i två delar då. Det blir en röd del som jag kopplar in där. Och det blir en svart del som jag kopplar in där. Så det här kopplar man också in parallellt kan man säga då. Med det som kommer ut. Och den mäter spänning. Och så visar den då en kurva här borta. På oscilloskopet. Ja, kanske blev det en sinuskurva. Så där brukar man koppla in sin oscilloskop. Likadant här. Man måste veta vad det är man ska mäta. Och man måste faktiskt ställa in en del av de här rattarna. Även om det finns autoknappar på nästan alla nya oscilloskop. Så behöver man ändå fundera lite på. Vad är det jag ser för någonting? Hur funkar det? Vad är det jag kan se på skärmen? Man måste till exempel ha reda på skalan här. Hur mycket spänning är det då när signalen är så här hög? Vilken frekvens är det här borta beroende på vilken tid det är? Det tänkte jag inte prata om i det här utan här pratar jag om att oscilloskopet finns och man kan se sina kurvor. Ja, men nu har jag pratat om mätteknik och de två vanligaste instrumenten. Och hur man kopplar in dem och vad man måste tänka på.